Då vill jag hälsa välkommen till Kungliga biblioteket och bibliotekarierna Linda Sörensen och Lena Floser som ska tillsammans tala om Sebbylunds herrgård till KB. Så flyttade vi ett 1700-tals bibliotek. Ja, det här är då Claes de Friskes bibliotek. Som det såg ut när det stod på Sebbylunds herrgård utanför Kumla. Claes de Friske, han levde på 1700-talet. Adelsman, bruksägare, riksdagsman. Så han hade naturligtvis ett bibliotek som speglade 1700-talet väl. När den tidigare ägaren skulle sälja det här biblioteket nu så ville han att det skulle fortsätta vara en samlad samling. Så därför donerade han det till oss. Annars har det stått i stort sett orört där i över 300 år. Det är drygt 4 000 volymer. Och i donationen så ingick också inventarierna. Se, möbler, ljusstakar. När fina porträttet av det friska av Särgel. Vad som inte ingick var själva bokhyllorna. Och det är i och för sig tråkigt för det är väldigt fina bokhyllor. Men det kan ju också vara lite mer praktiskt för oss när vi sen ska bygga upp det igen. Eftersom de här bokhyllorna är byggda efter det rummet. För det är då tanken att vi ska återskapa den här miljön på Kungliga biblioteket så småningom. Ja, när överenskommelsen mellan KB och de dåvarande ägarna var klar. Då hade vi ungefär ett halvår på oss innan flytten från herrgården skulle ske. Och vi var tvungna att flytta ut biblioteket då, en stund innan. Och det var ju viktigt då förstås att ett avtal blev skrivet. Det var det första. Sen började vi med att göra ett studiebesök. I ganska bred trupp från KB så besökte vi biblioteket. Vi hade representanter för säkerhet, lokaler, bevarande, magasinsplanering, katalogisering och samlingsvård. Och sen tidigare så visste vi att det är väldigt viktigt att fotodokumentera. Både inför och under en sån där arbete, en sån där flytt. Så vi fotade själva under hela processen och vi anlitade också en professionell fotograf som tog bilder och även gjorde en sån här 360 graders fotografering. Så att förhoppningsvis så kunde man kunna göra ett virtuellt besök i det gamla biblioteket sen. En inventarieförteckning upprättade vi med de tidigare ägarna då, så vi skulle vara helt överens om vad som skulle flyttas. Vi mätte allting mycket noga, både böckernas omfång, hyllornas omfång, takhöjd och rummets dimensioner. Vi anlitade specialtransport. Och visst pyssel hade vi med att bestämma försäkringsvärde. Att bestämma vilken typ av packning, vilken nivå vi skulle lägga oss på, vilka material vi skulle använda för den här flytten. Vilken bemanning som behövdes och vilken tidsåtgång projektet skulle ta. Sen när biblioteket med inventarierna skulle levereras till KB så var vi tvungna att planera för den ankomsten också. En uppställningsyta och en tidplan för hur det skulle fungera. Ja, den här boken då, som någon har gnagt på här, den var inte alls utmärkande för den här samlingen utan samlingen var i gott skick, i stort sett. Jag har inte hittat några levande djur i samlingen. Det fanns några gamla skador så här som sagt var, men inte särskilt många. Det var inte ens särskilt dammigt faktiskt i bokhyllorna. En del av böckerna var klibbiga. Man hade för 15-20 år sedan ungefär behandlat skinnryggarna med en olja. Men som väl var så hade i alla fall inga böcker klibbat ihop, utan det var ingen större skada skedd med det heller. När vi väl var på plats och skulle packa ner materialet
så var vi ju tvungna förstås att inventera på något sätt, göra förteckningar över vad vi fick med oss. Och då funderade vi på hur vi skulle göra. Att till exempel skriva upp alla titlar och bibliografiska uppgifter, det bedömde vi skulle ta för lång tid. Liksom att fotografera alla titelsidor. Men då hade vi som tur så att böckerna var faktiskt numrerade. Och hyllplanen var också numrerade. Och som ni ser kanske längst ner på Exlibris där så fanns det en notering i varje bok. Vilket hyllplan och vilken plats på hyllplanet som boken kom ifrån. Så då kunde vi utnyttja detta då och gjorde packlistor. Vi numrerade också alla flyttkartonger så att vi kunde korsreferera sen. Om någon kartong skulle försvinna så skulle vi veta precis vilka nummer som hade funnits i den kartongen. Och letade vi efter en speciell bok så visste vi precis vilken låda vi skulle titta i. Ja, så kom vi då till själva packningen. Och vi förberedde lådorna. För att skydda mot stötar så la vi en neopolenplatta i botten. Och sen så täckte vi insidan med bubbelplast. För att sen skydda böckerna mot bubbelplasten så la vi en plastpåse innanför bubbelplasten. Och sen vid själva packandet så virade vi in böckerna i silkespapper. Och det gick ju till så då att vi jobbade i par här, en bibliotekarie med en bokbindare konservator. Så bibliotekarien plockade ner böckerna och markerade siffrorna. Medan konservatorn packade in i silkespapper och la ner i lådan. Och när lagom många böcker fanns i lådan så la vi också ner en insektsfälla. Sådana som Anders och Anna där står och viker ihop. Och sen så packade vi runt plasten och förslöt lådorna. Och då var ju som sagt var varje låda numrerad och sen så hade vi då så på de här förteckningarna så stod både lådans nummer och hyllans nummer på böckerna som ingick. Just det, att arbetet skulle flyta väl, både logistiken och ergonomin la vi ner mycket vikt vid och planering inför. Vi hade med oss ett omtyckt hjälpmedel från KB:s egna magasin, det är den här stegpallen som Thomas står på här, för att det var nästan 3 meter högt i tak. Den har ett handtag också så man känner sig säker när man klättrar på den. Och vi arbetade 2 och 2 som sagt. Och vi var noga med att det skulle vara hanterbara mängder, att vi inte skulle lämna över 10 böcker i taget till varandra utan vi var skonsamma mot våra kroppar. Sen lät vi även flyttfirman sköta allt det tunga arbetet. De preparerade flyttlådorna, körde fram dem till oss och när vi hade packat färdigt så kom de och hämtade och ställde lådorna på pall. Mm. Och de här pallarna de kom ju då sen till Kungliga biblioteket. Och det var ungefär 130 lådor som vi hade då på pall som vi skulle packa upp. Men för att försäkra oss om att det inte skulle finnas några levande djur i dem så fick de först i karantän. Så vi väntade ungefär en månad med att packa upp. Och området där vi hade ställt dem lade de tejpbarriär runt om med klibbig tejp för att se om något skulle försöka krypa ut. Det gjorde det inte. Det fanns inga kryp varken på tejpen eller i insektsfällorna. Så efter en månad så kände vi oss säkra att vi kunde packa upp böckerna. Vi återvann. Silkespappret slängde vi, men resten av materialet som vi hade använt för packning har vi sparat för att använda vid andra tillfällen. Och lådorna stod ju nu inte i någon ordning när vi skulle packa upp dem. Men eftersom vi då hade nummer och både på... Så vi hade nummer på lådorna och sen hade vi våra packlistor där det stod vilka hyllor som fanns i varje låda. Så tog vi lådorna i den ordning de stod och packade upp. Och så när vi ställde dem på vagn så satte vi också in hyllnumret på vagnen så vi skulle veta vart vi skulle packa upp dem. Just det, magasinsplanering. Som Lena berättade så är ju planen då att... biblioteket ska återställas i KB:s lokaler i Humlegården.
Men så länge det sker, eller innan det sker, så står de i våra underjordiska magasin bland övriga specialsamlingar och som ni ser här på fasta hyllor. Och eftersom vi hade varit ute då på plats i Sebelund och mätt allting så kunde vi förbereda i god tid. Vi visste hur stor andel av böckerna som skulle få plats på våra ordinarie hyllor, hur mycket som skulle behöva ha folieförvaring eller liggande liggfolieförvaring. Så då såg vi till att muta in den platsen i magasinet. Och som Lena sa att lådorna stod ju inte i någon ordning, men vi visste ju måttet på varje hyllplan, så vi märkte upp i förväg. Som ni ser, satt ut skyltar, här ska hyllplan 40 börja. Så då kunde vi packa upp lådorna precis som det passade oss och även jobba samtidigt flera stycken. Så det blev ett väldigt flexibelt, en väldigt flexibel lösning. Ja, och Karl de Friske verkar ha varit en ganska ordningsam man, Claes de Friske. Så att det finns kataloger och liggare över alla böcker. Kataloger över böckerna och liggare över vilka han har lånat ut böcker till och så vidare. Vi har ju inte då haft möjlighet att gå igenom de här katalogerna och jämföra med våra listor, men vi har ju sparat listorna med nummer, så att kanske att vi kan göra det någon gång. Vad gäller föremålen som följde med så har vi förtecknat dem och med bild och beskrivning. Ja, vad drar vi då för erfarenheter av det här flyttprojektet? Jo, igen så kan vi konstatera vikten av noggrann planering. Vi gillar verkligen det. Vi gjorde tidsstudier. Hur lång tid tar det att klättra upp på stegpallar och hämta ner böcker, lägga i lådor? Hur många böcker ryms i en låda? Hur mycket material ska vi beställa? Det var också viktigt att göra avgränsningar. I det här biblioteket i Sebelunds herrgård så fanns det till exempel en kakelugn. Och i början så var det, fanns det planer på att den skulle följa med. Nu blev det lyckligtvis inte så. Det hade nog blivit väldigt besvärligt. Vi valde också att inte ta med textilierna som fanns där. Det fanns en matta och gardiner. De var inte från 1700-talet. Och KB saknar frysmöjlighet. Så då valde vi att låta dem vara kvar helt enkelt. Att beräkna resurser är också väldigt viktigt. Vi landade ju i att 6 personer och 2 dagar kunde vara rimligt. Då tänkte vi både på arbetsmiljö och kostnad. Att konsultera alla de kompetenser som vi hade tillgång till på KB. Konservatorer, säkerhetsansvariga, lokalansvariga, katalogexperter och så vidare. Och vi har också kunnat använda de här kunskaperna i till exempel ett pågående projekt för nytt uppordnings- och karantänsrum. Och noggrann planering kan man ju inte bara lämna den här, utan det gäller ju också att man följer upp och har, fortsätter ha kontroll över alla moment så att tidplaner håller och man ser till att allting löper på som man har tänkt sig. Och sist men inte minst, vad viktigt det är med arbetsglädje. Det är det ju förstås alltid när man arbetar, att man har gott samarbete och fin stämning. Men kanske särskilt när man är 6 personer som jobbar tillsammans i ett litet rum under 2 dagar i sträck. Och när man har packat sin 1000:e bok i silkespapper eller gillrat den 100:e insektsfällan, så kanske inte så muntert. Men då hjälpte det att vi tittade upp från packbordet och tänkte att vilket fantastiskt miljö vi jobbar i ändå. Och att vi faktiskt hjälper till att bevara det här biblioteket för framtiden på KB. Tack! Vi tycker alla att det är så trevligt att bibliotekerna har hittat i samlingsforum. För ni hör ju verkligen hemma i den här familjen. Och det här arbetet bara bekräftar det, tycker jag. Det här biblioteket ska återställas, säger ni. Ska det liksom få en ska det bli som en museimiljö, eller? Berätta. Ja, det här är ju mycket under planeringsstadien som vi inte egentligen är så blandade i. Nej. Men det är meningen att det ska finnas ett rum på KB så småningom. Där man ska se ungefär likadant ut. Ja, intressant. Har vi några med Sergel-relief? Ja, definitivt med Sergel-reliefen. Ja, måste vi komma och titta på. Ja. Hade vi några frågor här till våra bibliotekarier?
Nej, jag ser inget. Jag skulle vilja... Vad var det? Just det. Extern möbelkonservator stod det här, men jag tror att du glömde nämna någonting om det. Ja, det glömde jag nog nämna. För vi är ju experter på böcker, vi är inte experter på möbler, så där tog vi in en extern expert från Nordiska museet. Ja, just det. Vad schysst. Då blev det också lite samarbete med andra museer. Ja. Tycker annars ni på andra vägar kommit in lite grann i KB och varit där på studiebesök. Ni jobbar bra med säkerhet och IPM och sådär. Så, alltså våra världar, museivärlden, biblioteksvärlden, vi har mycket att samtala om här, tror jag. Ja, ska vi se. Är det någon som har bestämt sig för att fråga? Nej. I så fall så tackar vi er jättemycket för er presentation. Tack.